Hej, välkomna till Axmar Brygga. Nu har vi vår fantastiska båtlördag sista helgen i juli. Välkomna, det är mycket aktiviteter. P.O. Persson heter jag, skeppar ombord på Hulda idag. Ja, nu har vi haft en jättefin resa från Söderhamn och hit till vackra Axmar Brygga. På eftermiddagen tar vi oss tillbaks, så välkommen. Hejsan, jag heter Jan, certifierad naturguide här på Axmar Bruk. Jag tar ut folk här på havet och tittar på den här fantastiska miljön vi har. Jag gör både en kultur- och en natursafari. Pratar mycket om det, alla båtvrakarna som finns här, alla rysshärjningar som har varit här. Vi tittar på havsörnar och vi tittar på sälar. Och ute idag var helt fantastiskt, ungefär 15 sälar på Häckmans grund och några havsörnar såg vi. Och idag är det ju en båtdag och händer väldigt mycket. Jag har ju mina turer här, bara bokat på, så kör jag lite ute ungefär en timme. Och sen är det mycket annat man kan titta på också. Bosse Ulm heter jag och jag står här idag och berättar om alla spännande skeppsvrak som vi har i skärgården utanför Axmar. Det finns ju minst ett 20-tal som är kända här utanför. Och här har vi ett exempel på ett av dem, Engmanvraket som det heter. Här såg det ut under tiden det seglade, ungefär år 1800. Det här är ju ett utav, är det 8 skeppsvrak som har en boj. Och vissa kan man se från ytan, om det är klart väder. Och vissa kan behöva snorkel och vissa kanske behöver dykutrustning. Men de ligger i alla fall hyfsat grunt, de här, och åtkomliga. Och alla har liksom en spännande historia att berätta. Tittar man ut här så förstår man nästan varför det ligger mycket vrak. Det är en väldigt stenig och grund skärgård och det är många skepp som har gått på här under årens lopp och under de århundraden som hyttan var i bruk. Så att det här gör ju att det är det mest vraktäta området som vi känner till i det här området. Men det är också det bäst kända, för här har sportdykare letat under många, många år efter vrak. Hej, jag heter Stefan och representerar Jungfrukusten här på Axmar Brygga. Och vi på Jungfrukusten tycker det är jätteskojigt att få vara med här och visa vad Jungfrukusten består av. Vi har en sträcka här efter Gävleborgs län som har många besöksplatser efter kusten. Passar både husbilar och båtfolk. Hej, jag heter Claes Håkan Jansson och jag är frivillig sjöräddare i Sjöräddningssällskapet i Gävle. Och vi har ju till uppgift att primärt rädda människoliv på sjön, men vi hjälper även till med andra problem med båtar. Bogserar in i den när den har fått maskinhaveri och liknande. Och ja, vi är här och hälsar på båtdagen i Axmar Bruk, för vi tycker att det är ett väldigt trevligt arrangemang. Ja, jag heter Sören Kalleberg, ordförande i föreningen Hyttan här i Axmar Bruk. Och som ordförande får man ju dels sköta lite möten, men framförallt när vi har såna aktiviteter så är det lite av varje. Sätta upp marknadsstånd och fixa parkering och se till så att alla är glada och nöjda. Och idag är det lite extra kul då, för det är dels är det fint väder och vi har båtlördag, så det händer lite saker på havet också. Och en fullastad båt kom hit ifrån Söderhamn och åkte med Hulda. Och de är här på bruket nu och spenderar dagen och åker hem sen i eftermiddag.